alla mina underbara vänner. Idag tänkte jag göra en video där det där handlingen eller kategorin är prenumerantvideo, och jag tänkte fira lite 1000 prenumerantvideo så här lite blandad skojvideo. Ni får ursäkta att det låter som en gräsklippare utanför, för jag har fönstret öppet, annars kvävs jag värme. Om man nu gör det, men ja. Jag har fått jättemånga förslag, eller ja, kan man säga, på vad jag ska göra för video. Och jag såg en och jag blev kär. Första ögonkastet, kan man säga. Eller vad är det man säger? Jag brukar säga, oh fucking god, en geting, har man flugit in. Jag blev kär första ögonkastet, säger man så? Kanske man säger, jag vet. Och det var ett förslag, det var finska challenge, och det går ut på att man ska prata, man har aldrig pratat finska förut, det aldrig har gjort. Och sen ska man liksom säga något på finska, man ska inte läsa till tränat innan, utan bara säga det. Improvisera helt enkelt. Och jag har skrivit ett litet tal, kan man säga, på Google översätt. Så jag ska läsa därifrån, och ni får verkligen ursäkta hur det låter. Jag har inte hunnit kolla på vad det är, jag har bara skrivit det på svenska. Så ja, jag kommer, som ni kommer se, jag kommer översätta vad jag säger här någonstans runt om. Så ja, det här kan bli kul. Så håll i hatten, för nu kör vi. Olenin kylestin tynit. Kittolienen ete olensanut. Nin ihani katsoja jaserraja. Kulunen vuiden. Akaina! Aikana! Ei voisi saada peremmin kuin sinä? Pridän anteeksi. Suomen on vähän pahuhin voini vuntia. Mutta mitä te heidän ihani ketsoille kuin sinne. Utan lup rustin mielestäni. Som sagt. Ja, vad fucking var det? Jag älskar er, mina underbara små söta solar. Ni gör min dag. Jag älskar att läsa era kommentarer. Jag läser ungefär allt jag får. Det är så söta. Jag blir verkligen glad. Ni gör min dag. Rimmar. Stötta mig, ni peppar mig, ni är mig glad, ni gör min dag. Ja, men jag vill verkligen se den här videon tillägnas till er. För jag vill verkligen tacka och berätta hur glad jag är för att jag har er. För mina älskade små prenumeranter och söta saker. Sötsaker, ni är mina sötsaker. Ja, det är ni. Nej, men så jag hoppas verkligen att ni tycker om det jag gör. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Get away, you're damn fly. Men då börjar avbryta eller avsluta det här samtalet. Nej, men det var en lite kort video, men jag vill verkligen berätta för er att jag, aj shit, på fritt verkligen löste mig. God for bebar! Men vi ses i nästa video, och jag hoppas att ni gillar den här lilla korta videon. Jag vet att den var inte så rolig, den är inte som de andra. Men jag flyger ut, vad är ditt problem? I alla fall, ni får kommentera om ni gör några videos ni vill se. Och jag ska spela in Gör det fin med Emily del 2. Där såg ni, jag lovar, bastard. Alltså jag lovar halva den här videon, så jag ska gå till skrik åt den där flugan. Hoppas ni ha det bra och ni får det bra tills nästa video. Glöm inte att ni är fina precis som ni är, och jag älskar er. Puss, hej, lever på steg.